Derp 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 derp. Min Falcon-ex. Det är smal. Jag bara, åh, smal, grej. Du kan bygga mer på basen än det här är nog. Ja. Ja, har vi. I mean, we will protect you. Åh, oh, fan. Kom igen. Jag vill gå och massa här. Was so about yeah, to so eliminate it, sure. Did you see that? Oh, no, you oh, no. I can't oh. Move. I'm more woman. That's why I'm just spying it out. You called it for me. Yeah. Den släcker ner den, långt i halv, sen är det... Ja, men nej, den tänker jag inte. Men det lägger så att jag kan inte... Åh, fast det är roligt. Jag kan få falla igenom skits nu. Det är liksom inte menar. Ja, sweet mama. Fan i helvete! Åh, kom fram dig, stopp, det är dritt där. God. God. Jag kan jobba med Craigs. Då kanske jag bygger crate där, för det är säkert mina. Men bara hopp du, så tar jag bygger dig crate. Det är ett drittspel, det är det. Jag är helt enig, kom på 5G5. Kom på... Åh, ja. Bara, jag knusar PS-en nu så. Jag kommer inte för att tilta på vad jag sa. Helvete! Mattias, kom upp här! Jag sklir ut av kastene. Jonas. Nu klarar jag det. Yes! Oh. Fy fan. Det hörtes ut som det var det värsta Mattias har gjort i hela sitt liv. Ja. Jeg hopper ned, ikke for... Jeg klarer ikke å hoppe ned. Ja, du gjør det faktisk ikke. Jeg gjør ikke det. Ja, jeg tror det er liksom litt på tingene. Fent i basen. Ja. Her er det lett. Du klarer det. Hva faen, David? Jeg vet ikke, her er det bare... Ja, tar ikke farten, det er bare... Jeg vet. Nei, takk! Jonas bommet. Det er bommet av det. Jeg tror det. Da har vi bommet som faen. Vi skyter alle under vann. Ok, kom igjen. Der ja. David. Heia. Kom igjen. Hahaha.
Wow!